Träffade du någon samtidigt som du träffade mig? Måste du tänka på det? Nej, jag måste bara tänka hur jag ska formulera det. Nej, men alltså, jag träffade den här människan som jag berättade om förut. Okay. Det var samma person som jag träffade en gång efter att vi hade haft vår första dejt. Vänta. This.